Hej, här står jag på en sten vid vattnet på en plats som heter Värnanäs och ligger i Kristinehamns kommun där jag bor. Och det här är för mig en underbar plats att besöka med ett så fantastiskt fin natur. Och ja, sjön heter ju Värnen förstås, och där borta håller ju solen på att gå ner, och ja, det är vackert. I vintras gjorde jag en videohälsning till min blogg, och då stod jag där ute på isen. Och i somras så gjorde jag en videohälsning därifrån när jag satt på en sten vid vattnet. Kristinehamn som stad och kommun är väldigt, väldigt fin tycker jag. Det är en stad som jag bott i hela mitt liv, och det är jag väldigt stolt och glad för. Och Kristinehamn har ett väldigt rikt näringsliv. Det har ett väldigt rikt kulturliv. Det har ett rikt liv när det gäller natur och väldigt många fina platser att besöka. Skulle du som turist tänka, vad ska jag göra i sommar? Så är du varmt välkommen hit till Kristinehamn. Åk gärna ner till stan och besök turistbyrån, så lovar jag att de kommer plocka fram väldigt många fina platser som ni kan besöka som turist här i Kristinehamn. Jag är jättestolt och glad, som ni säger här, och var en äkta värmlänning och en Kristinehamnsbo. Här bor jag, här verkar jag, här har jag framförallt ett arbete som jag trivs väldigt, väldigt bra med. Att ha ett arbete där man jobbar med funktionshindrade ungdomar, det kan inte bättre bli, för det ger så enormt mycket tillbaka. Och framförallt så måste jag säga att de här ungdomarna lär mig väldigt, väldigt mycket. Och framförallt så har jag lärt mig att aldrig ta någonting för givet. Jag har också lärt mig att vi alla är olika, men vi alla har lika stort värde. Ja, hit brukar jag åka väldigt, väldigt ofta och sitta ner här vid vattnet med en kopp kaffe och bara njuta av naturen. Och sen skriver jag väldigt mycket också. Det är något jag har tyckt om väldigt, väldigt länge. Och för många, många år sedan så började jag skriva egna dikter och texter. Och resultatet, det blev en diktbok som jag gjorde till en av mina allra finaste vänner jag har i mitt liv. En tjej som bor nere i Skåne som jag träffade på för ganska många år sedan nu på internet. Och som jag verkligen har lärt att känna, och hon har verkligen ställt upp. Hon har alltid funnits där, hon har alltid stöttat och hjälpt mig i precis allt. Som jag brukar säga, hon har gjort mig hel som människa. Jag kände att jag ville ge någonting tillbaka till henne från mitt hjärta. Och vad passar väl bättre då än att samla ihop och göra en diktbok. Och det var jättekul att få skriva den här boken, och det har tagit tid. Men det har blivit en jättefin bok som jag vet att min vän är väldigt glad för. Nu tänkte jag snart avrunda det här inlägget till bloggen, och jag vet att ni är ganska många som är inne och läser min blogg. Det tycker jag är jätteroligt, och det inspirerar ju naturligtvis att fortsätta att skriva också. Just skriva är ju något jag har tyckt om väldigt, väldigt länge. Ja, Kristinehamn har många såna här fina platser, och det här är en av dem. Och just nu är det väldigt fint att stå här och se solen gå ner. Och när jag har avslutat det här videoinlägget till min blogg, så ska jag ta några sista bilder. Sen ska jag fara hemåt och förbereda mig för nästa morgondag. Ett stort tack till alla ni som läser min blogg. Fortsätt med det. Besök gärna också min hemsida www.mickesmedz.se. Ha det nu så redigt gött, och sköt om er, och hej då!